Fifth nummer 2, een rectangulair op de plaats R5 long, meter long op 4 meter breed. Rectangulair. Lid is daar 5 meter long op 4 meter breed. Voor de lengte op breed is met 1 meter. Zo, om we te kijken op den haar vierde eerste, zo, basen gonger heiden. Här vi 5 multiplicerar med 4 kvadratmeter, inte kvadratcentimeter. Så har vi 20 kvadratmeter. Det skulle öka. Vi slår vi det igen så blir det här 6 meter då. Och det är 5 meter. Så har vi samma. 6 multiplicerar med 5 kvadratmeter. Så har vi 30 kvadratmeter. Vad är frågan? Hur mycket längre blir omkretsen? Förlåt för det. Hur mycket större blir arean? Okej. Okay. Jag har svarat på B redan. B redan blir det. Hur många större? 10 kvadratmeter blir större. Och så från 20 blir det 30. Okej, okay. Omkretsen då? Om kretsen 1 ser vi, den första, så har vi 2 multiplicerat med 5, och där har vi 2 multiplicerat med 4 meter. Då har vi 10 plus 8, det är 18 meter. Om krets 2, för den här nu då, så har vi 2 multiplicerat med 6, och där har vi 2 multiplicerat med 5 meter. Så har vi 12 och därmed 10, det blir 22 meter. Så för att svara på den frågan så blir det 4 från 18 till 22, 4 meter längre. I B då är det 10 kvadratmeter större.